alla barn. Här sitter Peppis Puls Friberg på min axel. Jag tror inte ni har träffats förut. Hej hej! Och idag så ska vi ju bamsegympa. Och bamsegympa, ja, det är ju inte Bamse egentligen som är här idag, utan Peppis har tagit Bamses roll och sen så gör vi bamsegympan tillsammans. Och ni ska ju också få vara med idag, eller hur? Och vi ska göra en massa olika roliga och utmanande och spännande rörelser för att bli starkare och för att kunna orka springa längre och för att få bra balans. Ni vet, när man står på ett ben och man vinglar lite grann. Vi ska träna en massa olika sådana övningar tillsammans idag. Och du kan ha med dig stora syster eller lillebror eller storebror eller lillasyster och mamma och pappa eller farmor, farfar, mamma och morfar. Vem du vill kan få vara med på den här gympan. Alla kan helt enkelt göra alla rörelser. Så jag tänkte så här. Först så ska vi bli lite varma i kroppen. Eller hur, Peppis? Mm. Precis. Och sen så ska vi sätta igång med våra rörelser. Låter det bra? Ja. Bra, då tycker jag vi kör igång. Så Peppis, jag tänker så här, Peppis får sitta nere på den lilla boken. Vi måste ju visa boken, Peppis. Kolla här vilken fin bok vi har när vi tränar tillsammans. Så får Peppis sitta där och hålla koll på oss. Och så ska vi börja värma upp. Du kan göra likadant också, okej? Bra, då ska vi ta och börja rulla axlarna bakåt. Så vi tänker att vi kommer med axlarna upp mot öronen och bak och ner. Så stora, stora, stora cirklar gör vi bakåt. Och ni vet säkert att det är jättebra att värma upp musklerna när man ska träna. Det gör att man inte skadar sig. Så det är jättebra att just innan man börjar ta i för mycket, att bara liksom bli varm. Så nu ska vi göra tvärtom. Är ni med? Nu ska vi rulla bakifrån och framåt. Så axlarna kommer bakifrån och ner. Ska vi göra två till? Det gör vi. Jättebra. Okej, vi ställer oss här ute. Och så tar vi en stor arm och kommer bak. Stor cirkel. Och så tittar vi på vår hand. När den rör sig runt i cirkeln och bak. Så då får vi vrida på kroppen också. Är ni med mig, alla barn? Är du med mig, Peppis? Yay! Härligt, alla är med. Så kan vi göra två stora cirklar till. Snyggt jobbat! Bra! Okej, då ska vi komma ut med armarna här. Och så ska vi klappa ihop händerna framför kroppen. Och vet ni vad som händer när man jobbar med stora armrörelser? Då kommer hjärtat igång. Och vi blir varma i kroppen. Snyggt! Klapp. Klapp. Och vi stannar här ute. Vi flaxar som en fågel. Så vi kommer här och så böjer vi till i benen lite grann. Så vi har raka armar. Titta på armarna. Är de raka? Bra. Och så jobbar vi med raka, tydliga, starka armar. Och så böjer vi till i knäna också. Så vi böjer på benen. Så blir det lite som att flaxa. Även om kanske fåglarna inte ser riktigt så här stela ut. Man kan göra så här också. Man känner att det känns bättre. Att det känns mer som en riktig fågel. Får man göra så om man vill. Bra! Okej, nu går vi på stället. Ser ni att mina armar jobbar? Det är också för att bli varm i kroppen. Bara tänk att vi går på en lång, lång, lång stig. Kanske i skogen. Bamse har väl någon skog där i närheten? Har han inte det? Så man aktar sig för vargen också. Kommer du ihåg vargen? Om du har läst Bamse. Den stora, stygga vargen. Fast den är ju snäll ibland också. Ja, ska vi ta och springa på stället nu? Sista uppvärmningsövningen. Kommer ni ihåg farmor?
Hon bor ju på det stora höga berget. Vi joggar upp för berget. Nu måste vi hämta honung, eller hur Peppis? Ja. Fast din favoritgrej att äta är ju inte honung. Nej. Vad gillar du då? Nej, morötter, det gillar skutt ut och prutt. Så morötterna får du inte ta. Du får komma på någonting annat, Peppis. Vad gillar du? Purjolök. Okej. Får man tycka om man vill. Okej, vi går igen. Snyggt jobbat allihopa. Nu ska vi ta och köra igång våra stora, härliga, starka och balansövningar. Så häng med! Oj, oj, oj. Oh, jättejobbigt. Nu får ni hänga med mig. Vi hoppar på ett ben. Och vi börjar med ena benet. Så välj ben. Du får välja höger eller vänster om du vill. Och så bara hoppar vi. Alltså jag har hoppat jättelångt nu bara för att testa hur det gick. Och det var jättetungt. Så får vi se om vi orkar. Oj, oj, oj. Ah, vi tar och byter ben, va? Så vi sätter ner andra benet och lyfter. Och behöver man lite hjälp att hålla balansen så kan man hålla i någon. Eller hålla i soffa eller en stol eller ett bord. Man kan även ta ut händerna här om det känns bättre med balansen. Och den här övningen gör att vi blir starka i våra ben. Och vi får ju lite högre, känner ni det, att hjärtat slår lite snabbare. Vi får högre puls. Kan man ibland känna här. Och då blir hjärtat också starkare. Så det är toppen bra övning det här. Okej, vet ni vad? Nu ska vi hoppa på ben 1 och sen ben 2. Två gånger, två gånger. Häng med. Så en, två, en, två, en, två. En, två, en, två. Snyggt alla! Lite till bara. Orkar ni? Ja! Det är klart vi orkar. Kom igen allihopa. Alla vuxna också som är med. Och där stoppar vi. Riktigt bra jobbat. Nu ska vi ställa oss här. Vi ska böja på våra ben. Kan ni göra det? Och sen så ska vi jobba med höfterna så här. Fram och tillbaka. Men vi ska även vrida på våra hälar. Så vi kommer in i en twist. Så det gäller alltså att jobba här med rumpan här. Och liksom lämna hälarna i luften lite grann. Så att vi har nästan bara tårna i golvet. Och så jobbar vi med armarna också. Och man kan komma ner här. Om man vill. Och man kan komma upp lite mer på tå om man vill det. Det kan du bestämma själv. Och man kan snurra runt. Man kan hoppa runt. Oh. Är ni med? Det finns så mycket alternativ här. Man får själv liksom känna att oh, det här kändes bra. Härligt. Riktigt bra jobbat. Får ni heja på varandra om ni har några med er. Och vi hejar på varandra också. Heja, heja. Oh. Oh, det går. Bra! Oh, nu får vi stanna och pausa lite, va? Tur att nästa övning är lite mindre jobbig. Vi ska göra så här. Vi tar våra händer. Sätter dem i golvet. Och kommer ner här. Sen ska vi sträcka på våra ben. Så det här är också en övning som gör benen starkare. Vi kommer upp här. Och sätter oss. Så händerna i golvet hela tiden. Och om man är vuxen och lite stel. Så kan man komma upp med antingen här med fingrarna eller så är det helt okej att man inte sträcker benen. Kom igen Peppis, du får också prova. Okej, upp och ner och upp. Snyggt! Ser ni vad grym Peppis är? Har du övat på den här i smyg? Ja, det känns lite så du.
Är du trött nu? Okej, då får du sätta dig igen. Vet ni vad? Vi gör 4 stycken till. 4 stycken till. Jag räknar. Häng med. 1, 2, 3, 4. Snyggt! Kom upp! Och så tar vi och ställer oss långt borta i rummet. Och så tänker vi att vi har en smal tråd som vi ska gå balansgång på. Så ut med armarna och så sätter vi den ena foten framför den andra. Och så tänker jag att det går balansgång på den här osynliga tråden. Ni ser inte min, men jag ser den för jag tänker att den finns här. Min egen lilla tråd. Oh! Så får ni tänka er lilla tråd. Oh! Sen så får man vända och så balanserar man tillbaka. Och vill man göra det riktigt jobbigt så kan man lyfta benen också emellan. Om man vill ha ännu mer balansträning. Oh, bra jobbat! Så bra balans du har! Ska vi gå en gång till fram och tillbaka? Nu kan man om man vill gå lite snabbare. Inte springa, utan lite snabbare. Bra jobbat! Och så vänder vi. Så går vi sista vända nu. Bra jobbat! Vad sa du, Peppis? Lille Skutt? Jag är kaninen Lille Skutt, ja, som finns i Bamse. Vill att vi ska hoppa som Lille Skutt? Okej. Okay. Är ni med på det då? Då ska vi hoppa jämfota som en kanin. Så då böjer vi lite på benen. Och sen så... Och så kan man hoppa bak. Och så kan man hoppa fram. Och så kan man hoppa bak. Jag visar här också. Hoppa fram. Böj på benen. Hoppa bak. Hoppa fram. Ser det bra ut, Peppis? Ah, härligt. Snyggt. Man kan hoppa i sidled också, va? Oj, jajamän. Det gick ju bra det också. Då gör vi det. Har du en hemlis till nästa övning, Peppis? Oj då. Oh, nu blev jag så nyfiken. Nu måste vi ju höra, vad har du gjort? Ska du viska? Vänta lite. Va? Nej, det kan vi inte göra. Men jag kan inte det. Nej, men du tänker alla barnen kan? Okej, vi kan fråga. Alltså, Peppis vill att vi gör kullerbyttor. Klarar du det? För att jag gör inte det, för jag har ju en massa... Sådana här mikrofoner och stora grejer på mig så att det kommer att klämmas. Men Peppis vill gärna visa. Så om du vågar göra kullerbytta så sätt igång. Okej, då tar man in huvudet. Så. Och sen så. Woo! Bra! Okej, man ska göra så här. Huvudet. Och sen så får man komma med resten av kroppen där. Då gör vi det en gång till, Peppis. Ni där hemma också. Och vill man inte göra kullerbyttor så kan man bara stå på huvudet om man vill. Så vik in huvudet. Och så får man ta lite fart. Oh, bra! Är du gymnast? Va? 2 stycken kullerbyttor till, säger Peppis, vi ska göra. Orkar du det? Japp. Okej då, då kör vi. Vik in huvudet. Och oh! Snyggt. Jag blir lite nervös. Alltså, det ser jättefarligt ut det här. Då tar vi sista nu. Sista där hemma. Sista kullerbyttan. Oh, bra jobbat! Okej, okay. Så nästa övning. Nu får jag låna Peppis här. Så kan du ta en boll, en kudde, ett gosedjur, en strumpa, en toffel. Någonting som är mjukt som du har runt omkring dig. Gå och hämta det. Så ska du få kasta oss omkring lite här. Hoppas jag att jag inte tappar dig, Peppis. Nu ska vi fånga boll eller gosedjur eller något annat mjukt. Så vi ska kasta upp i luften och fånga. Och det är synd om jag tappar dig. Jag ska göra allt jag kan för att fånga dig, Peppis. Så vi böjer på benen, kastar upp och fångar. Man böjer lite också så det blir
sådär lugnt och skönt att landa i famnen. Är ni med? Nu är det kast med Bamse här, kan man kalla det, eller hur Peppis? Ja då. Oh, jag fångar dig, du kan lita på mig. Oh. Kommer inte att tappa dig Peppis, du behöver inte vara rädd. Hur går det där hemma? Oh, går det bra? Oj, oj, oj. Sista, ska vi ta 4 kast till? Det gör vi. 1, 2, räkna med mig. 2 kvar. Nummer 3. Och sista nu. Nummer 4. Bravo! Jättebra. Oj, oj, oj. Okej, det var väldigt spännande. Både kullerbytta och kast med Peppis. Nu ska vi gå på tå. Så, lite som att gå på linan. Kommer du ihåg att gå på snöret? Men nu ska vi gå här. Så vi ska gå på tå. Fram och tillbaka. Du kan gå var du vill i rummet. Ni kan gå på tåg också. På en hel rad. Om ni är många. Så bara promenera runt uppe på tå. Vet ni vad man blir stark då? Då blir man stark i vaderna. Och så sitter här nere. På benen. Upp på tå. Hela vägen. Så tänk att du har ett snöre här. Och så är det någon där uppe i taget. Som går och drar i ditt snöre. Så du, oh! Så du blir jättelång. Ja, lite till. Och känns det bara, oh, vad jobbigt. Då får man komma ner och skaka loss lite. Och så kan man dra i snöret igen. Tar vi sista biten nu. Åh, oh, jättebra. Liten applåd på den, för den är jobbig. Okej, vet ni vad myra och elefant är? Mm. Ett väldigt litet djur och ett väldigt stort djur. Så vi ska vara myror. Hur är man en myra? Ska vi prova? Man gör sig så liten som möjligt. Och sen kommer elefanten. Och man gör sig så liten som möjligt. Och så kommer elefanten. Är ni med? Då gör vi det tillsammans. Kommer ner och en liten myra. Och en stor elefant. Och en liten myra. Och en stor elefant. Kom igen, lite till. Är ni med? Ska vi göra något till? Det gör vi. Myran. Och elefanten. Myran. Och elefanten. Ska vi göra 2 stycken till? Det gör vi det tillsammans. Myran. Elefanten. Och sista. Myran. Liten blev vi. Och vi blev stora. Bra. Okej, kan ni tänka er en stor cirkel här nu, hemma hos er? Så går vi runt i en cirkel. Gå. Det kan vara en stor cirkel, det kan vara en liten cirkel. Det beror lite på hur stort rum man har. Jag går runt min träningsmatta här. Och nu ska vi göra så här, att vi ska lyfta knäna. Så ett steg och upp med knä. Lite som att gå i en trappa eller som att klättra i ett högt berg. Eller, nu har vi farmors berg igen. Nu klättrar vi. Nu är det dags att hämta honung. Ah, förlåt, purjolök menar jag, Peppis. Klart vi ska hämta purjolök. Åh, nu byter vi håll. Nu vänder vi och så går vi åt andra hållet så vi inte blir helt snurriga i huvudet. Är vi framme snart? Vad tror ni där hemma? Ska vi ta ett sista varv? Upp med knäna så vi klättrar det sista. Och när vi är uppe på berget, vet ni vad vi ska göra då? Då ska vi flyga flygplan ner. Och det är inte vilket flygplan som helst, utan det här är ett balansflygplan. Så vi börjar med att sträcka ut våra vingar här. Och sen ska vi ta och ha ett ben. Och så kommer vi upp med det andra benet så här. Oj, oj, oj. Och tillbaka. Andra benet. Så kommer ner med
Näsan mot golvet, upp med benet där bak. Och ner. Den är klurig. Ett litet tips om man tycker det är svårt med balansen. Håll i någonting. Eller sätt en stol framför och håll händerna på. Kan man göra också om man vill. Detta är sista övningen innan vi bara ska ta en liten avslappning. Så här tränar vi balansen. Och när vi tränar balansen så tränar vi pyttesmå muskler. Särskilt då i benen. Och de här musklerna är jätteviktiga för att kunna hålla balansen. Och de behöver vi också träna. Hur går det där hemma? Går det bra? Vi tar några flygplan till så är vi snart nere på marken igen. Och vi håller där. Bra jobbat. Okej, nu tar vi och lägger oss på golvet. Så ska vi ta en liten vila. Precis som Skalman brukar göra. Så vi tar en Skalmans vila. Nu får Peppis ligga här. Han blir så trött. Så vi lägger oss ner på ryggen. Och så lägger vi bara armar och ben precis hur du vill. Så det känns skönt. Bara du ligger still. Och jag vet att det är klurigt att ligga stilla. Men vi försöker, för vi ska bara ligga här en pytteliten stund. Och så tänker vi att vi liksom, precis som när du ska sova på kvällen. Du bara känner dig så här. Åh, vad jag är trött. Åh, du kanske gäspar lite. Och så andas vi ut och vi blir liksom tunga i hela kroppen. Det heter att slappna av. Det behöver kroppen också ibland vila lite och få lite ny energi. För tänk när du har tränat ett helt träningspass, då är ju energin slut. Och då brukar jag tänka så här att då har jag så lite energi så det fyller bara mina fötter. Men sen när jag har vilat, kanske ätit, så är energin här uppe i hela kroppen, hela vägen upp till huvudet. Men nu är den nere i fötterna, för nu har vi tränat mycket. Så då fyller vi på energin här en liten stund. Ligger och myser lite på golvet eller var du nu än ligger någonstans. Och så ska vi prova att andas in. Du kan andas in genom näsan eller genom munnen. Så vi andas in. Och så blåser vi ut genom munnen. Bra! Vi har tre sådana till, sen är vi färdiga. Andas in genom näsan. Du också, Peppis. Två stycken till. Och sista. Är du med nu? Mm. Så himla bra. Nu kan man sätta sig upp. Åh, hej. Så duktig du har varit. Eller så duktiga ni allihopa har varit där hemma. Och nu vill jag och Peppis bara säga woho! Vad grymma vi var. Eller hur? Yay! Glöm inte nu, om du gillar det här passet så be mamma och pappa ge videon en tumme upp. Och så se till att prenumerera på vår kanal. För Ebba och Klara är ju också med på den här kanalen. Egentligen mer än vad jag är. Men idag kunde ju inte dem, så idag blev det du och jag. Så ni, varenda gång när man prenumererar på kanalen och man klickar på den lilla klockan bredvid prenumerera-knappen, så får man nämligen en notis när nytt träningspass eller danspass eller skuttprutt eller någonting, ballerinagrisen är igång igen, så får man ett litet mail eller en liten notis på telefonen att det finns ett nytt träningspass. Så missar man ingenting. För det vill man ju inte göra, eller hur, Peppis? Nej, just det. Nu tar vi och gör så här. Jättebra jobbat. Vi ses snart igen. Hej då. Hej då.